took fire from the gods and gave it to the humans, and therefore it was banished. Och han är faktiskt den enda mannen I Göteborg som jag känner som rockar ett sexpack och en ölmage samtidigt. He's actually the only man in Gothenburg I know rocking a sixpack and a beer belly at the same time. Very impressive. Och här till höger så har vi vårt alldeles egna sjömonster Håkan som vinkar hej då till oss. Here to your right, we have our very own sea monster, Waka. Sea monster, I thought it was an octopus. För hörni, det faktiskt så att det här slutet på turen. This is actually the end of the tour. Oh, we arrived. Jag hoppas ni har superkul. We're back in the back there. I really hope you had a good time. So we're actually going close to the theater. Om ni vill lämna en station kan ni göra det på Google eller TripAdvisor. Jag heter Liv och vår underbara kapten var Eskil. If you do want to leave a review, you can do some Google or TripAdvisor. So that's the end of the tour. Back to where we started. Jag säger att det är okej. Please don't stand up until I say that it's okay. Tack så jättemycket för att ni åkte med på den här paddanturen. Thank you so much for going on this paddan tour. Oh, I see you get off here. Thank you. You get off here. Thank you. Tack.